Stefan Löfven sparkas som statsminister efter en historisk misstroendeförklaring där majoriteten av riksdagen röstade för att fälla. I enkelspråk betyder detta att majoriteten inte känner förtroende för statsministern och att alla som någonsin har sagt att Löfven är en inkompetent jävla idiot var före sin tid. Återigen hinner vanligt folk före politikerna med att beskriva verkligheten. Det som har skett här är sannoliken historiskt, för detta har aldrig hänt tidigare i 100 år av svensk demokrati. Och vad var då den stora huvudfrågan? Marknadshyror. Så det är det vi ska försöka förklara här idag. Vi kommer att djupdyka i incitament och förrädisk retorik. Vi kommer att utöva spydig sarkasm stundtals. Men först till en brännhet ny potatisnyhet här. Panikångestsyndrom ökade med 200% över natt på alla svenska medieredaktioner och 95% av journalister käkar nu antidepressiva och heroin. Okej, jag hittade på det där. Men det hade kunnat vara sant. Eller hur? Har jag verkligen helt fel här i min intuition? Jag tänker låta min Swish besvara den frågan åt mig. För om det är någonting vi har lärt oss den senaste veckan så är det vikten av att låta folket bestämma. Det är alltså Vänsterpartiet, SD, Moderaterna och KD som har röstat för att fälla Löfven. Folkpartiet Liberalerna röstade för att passivt stödja regeringen ihop med Liberalerna i Miljöpartiet, Centerpartiet och Socialdemokraterna. Det riktigt intressanta är ju att Löfven blev avsatt för januariöverenskommelsen som Vänsterpartiet släppte igenom och inte alla samhällsproblem som de rödgröna kontinuerligt har förvärrat. Det här skulle alltså föreställa världens första feministregering. Och på bara 6 år under denna feministregering ökade våldtäkter i Sverige med 40%. Den goda politiken slutade alltså i våldtäktskris, poliskris, sjukvårdskris, välfärdskris. 9 av 10 får avslag från Försäkringskassan, handikappade nekas andningshjälp och nästan hälften av våldtäktsanmälningar läggs ner utan att polisen ens har intervjuat den anklagade. Medan staten öser miljarder på pressstöd och statslojala medier som alltid finner sätt att vinkla saker bort från verkligheten, så säger man åt snuten att jaga stoners och fortkörningar för att mord, övergrepp och skottlossningar är för svårutredda och kräver för mycket resurser. Detta har dessutom noll med corona att göra, för allt det här hände innan pandemin. Ett otryggare land för alla, inte minst kvinnor. Men snälla prata mer om hur det är alla andra som har skapat samhällskriser, Steffe. Ett annat sätt att läsa rubriken jag visade i början av den här videon är att sunt förnuft är historiskt i Sverige. Att inte blint slicka varje politikerröv är verkligen historiskt i Sverige. Det tog bara några förvärrade samhällskriser innan partierna agerade för att säga: nej men du Steffe, vi känner fan inget förtroende för dig. Varför kan du inte gå och svetsa istället? Ta av dig kostymen redan, du kommer ju bara hit för att fika. Och glöm inte att knyta skorna på vägen ut så att du inte råkar fumla och bryta nyllet. Ta hand om dig nu. Detta gör naturligtvis väldigt många människor väldigt förvirrade med frågeställningen: vad är egentligen marknadshyror och varför blev det helt plötsligt en så fruktansvärd hemsk sak? Det är en av frågorna vi kommer att besvara här i videon utförligt. Men först, ifall du gillar denna video än så länge vill jag påminna dig om att prenumerera, fylla i klockan och skriva upp dig på mitt nyhetsbrev. Det första jag nämnde handlar om att skicka ett budskap till YouTubes algoritmer om att den här kanalen förtjänar att växa och synas mer. Medan nyhetsbrevet handlar om att få 100% garanterade notifikationer. För YouTubes notifikationssystem är bara ren katastrof. Det ser ut så här. Mailinglistan är det absolut säkraste sättet att följa mig på, och kom ihåg att du inte kommer bli notifierad av YouTube om något dåligt skulle hända den här kanalen. Marknadshyror betyder helt enkelt att hyresvärden får fritt bestämma hur mycket du ska betala i hyra. Och ifall du inte har märkt detta redan hade det inneburit en ren katastrof för Sverige. För Sverige har haft en bostadskris i minst 20 års tid som bara blir värre för varje år. En bostadsbrist som är så illa att folk på fullt allvar betalar 1 miljon för att kunna bo i en etta på vissa platser.
Sveriges bostadskris är faktiskt så makaber att Stockholm nominerades till Guinness rekordbok för världsrekord i bostadsköer. Värst i hela världen, och det finns väldigt många människor som vill ha det på det här viset. Redan 2015 ansåg Boverket att det i stort sett behöver byggas ett nytt Stockholm för att kunna ha plats för alla invånare i det här landet. Och det här var innan flyktingkrisen kom på hösten det året. För varje år som gått sedan dess har hyrorna ökat och ökat och ökat, medan knappt några nya bostäder byggs. För att ge ett exempel på hyresvärdlogik så kan jag citera vad Svenska Bostäders vd sa en gång. Citat: "Det är inte rimligt att sänka hyrorna. Det finns ju ingen som sänker priset på en vara som man har kö till." Slutcitat. Detta reflekterar allmänt fastighetsägarens perspektiv. Då fastigheter även fungerar som en investeringstillgång så blir logiken så här bland de flesta. Det kan även påpekas att bostadskrisen driver svenskarna att ta skyhöga lån för att ha råd med bostäder, vilket naturligtvis gynnar bankerna. Så i kort kan man säga att överklassen gynnas av bostadskrisen och migrationspolitiken, och marknadshyror hade gynnat dem ännu mer då bostäder hade blivit skamlöst dyrare än vad de redan är. Här kan jag då påpeka att hälften av alla riksdagskandidater är fastighetsägare. Börjar du se något slags mönster än kanske? En samhällskris på bostadsmarknaden i 20 års tid utan att någon försöker göra något åt det. Kan det vara möjligt att det finns människor som tjänar rätt i fickan på det här? Man ser den lolbertarianska högern invända mot detta och hylla marknadshyror av rent ideologiska skäl. De beter sig religiöst helt enkelt. För när man tar in helheten av den politiska infrastrukturen så betyder marknadshyror i nuläget, i praktiken, att svenskar kommer behöva flytta ut i förorten för att inte bli hemlösa. Och det kan nog vara en annan anledning till att Vänsterpartiet gjorde det här. De kanske vill rädda sina medelklassväljare från att bli lite för sura på det rödgröna blocket och välja oppositionen nästa val. Marknadshyror är dessutom första steget mot gated communities, något som pratas om allt mer i Sverige för att hantera den ökade polariseringen och kriminaliteten som medföljer. Om man höjer hyrorna så kommer man längre ifrån segregationen, då de rika bor på ett ställe och vanligt folk tvingas bo på ett annat. Sverige blir då ett tydligt klassamhälle istället för bara ett passivt aggressivt klassamhälle, vilket både Reinfeldt, Kristersson, Annie Lööf och sossarnas fackpampar drömmer om. Jalla, jalla, billiga hantverkare, städare och barnpassare åt alla. Om hyrorna stiger kommer dessutom mer bostadsbidrag behöva betalas ut. Vad tror du de pengarna kommer att komma ifrån om inte skattesedeln som då måste höjas? Man hade kunnat argumentera att marknadshyror motiverar byggandet av fler hyresrätter då det inte är lönsamt just nu för tillfället. Men då hade man lika gärna kunnat avreglera bostadsbyggande så att det blir effektivt istället för byråkratiskt. Det hade också lett till fler bostäder. Man behöver inte straffa vanligt folk för att kunna bygga fler bostäder. Det är möjligt att göra om politiken också. En stor elefant i rummet här är just överbelastningen på infrastrukturen som deras migrationspolitik har lett till. Ända sedan det hävdades att gränserna stängdes har det tagits in 500 000 nya människor till Sverige. Så nu är vi 10 miljoner i det här landet och siffran bara ökar. Varför tror ni annars att vi behöver så många fler hyresrätter? Kan det vara för att ett fåtal tjänar på det, på folkets bekostnad? Nu är det många som går och hoppas på ett extraval. Jag tycker dock att det kan vara bra att försöka hålla den i byxan, åtminstone majoriteten av tiden. Ett extraval hade bara gynnat oppositionsblocket, SD, KD och M. Så därför kommer det inte hända. Vänsterpartiet sa rätt ut att de aldrig kommer släppa igenom en högernationalistisk regering. Just nu talar opinionssiffrorna för att en sådan regering skulle vinna, vare sig Vänsterpartiet gillar dem eller inte, och därför kommer det troligtvis inte ske. Vänsterpartiet sa också rätt ut att de vill se Stefan Löfven komma tillbaka. Så det kommer väl troligtvis sluta med talmansrundor när vi ingår i nya regeringsunderlaget, styrt av Löfven
Löfven på något sätt med punkt 44 kring marknadshyror bortplockat. För att sammanfatta situationen så kan vi enkelt konstatera att som vanligt i Sverige blir det mycket liv över ingenting. Men vi får väl se det på den ljusa sidan. Jag menar, för en gångs skull så var det åtminstone inte någon som kände sig tvungen att dra samma klyschor som alltid. Vi har varit naiva. Vi såg inte detta komma. Detta är bara käbbel. Det här måste vara en rysk påverkansoperation. Vänsterpartiet tog sina order från Stalins skelett. Vad har Vänsterpartiet egentligen varit med om? Vilka trauman är det som de bär med sig? För en gångs skull slipper vi de sedvanliga klyschorna som dyker upp varenda gång Socialdemokraterna utmanas. Så det är åtminstone lite grädde på moset och variation här. Däremot lämnas vi fortfarande med den akuta huvudvärken av äcklet från alla deras fula lögner och ursäkter. Socialdemokraterna försvarar sig med att det är oansvarigt att skapa en regeringskris mitt under en pandemi, när det enda de har gjort de senaste 6+ åren är att skapa kriser. Det har nu blivit tydligare än någonsin att åsiktskorridoren är starkt vid liv, och den handlar främst om att stänga ute alla som inte är liberaler. När Vänsterpartiet gick ut med att de skulle fälla regeringen så började journalister bokstavligt talat skrika och bli hysteriska. Helt plötsligt behandlades vänstern precis som SD behandlats sedan sin framkomst. Istället för att ställa frågor argumenterar journalisterna emot VS partiledare och upprepar samma vinklingar på flera olika sätt. Det blir för tydligt att ingen lyssnar på henne för att alla försöker bara smutskasta henne för att hon vågat spendera en vecka på att inte vara statslojal. Och både Annie Lööf och Stefan Löfven låter precis likadana. De ojar sig över att vänstern förenas med den så kallade extremhögern. För det första, Annie Lööf ska bara hålla käften. Så länge du inte visar oss hur du äter en sko finns det inte något värde i ett enda reptilord som kommer från dig. Hon gick på fullt allvar upp i talarstolen och lipade över demokratin. Jag menar, hon klagade på att regeringen var ett offer för ytterkantens humörsvängningar. Ytterkanten, det har man ju hört tidigare. Alla som inte är liberaler utgör ytterkanten, vare sig det är extrema socialister eller extrema konservativa. För gud vad extremt det är. 47% av svenska folket ville fälla regeringen, medan 41% var emot. Då säger Socialdemokraterna bara att väljarna är helt dumma i huvudet. Oavsett vad som händer imorgon så måste ju partierna ta sig samman och försöka lösa det här. För svenska folket har ingen kunskap om det här. Ingen kunskap om det här. Ingen kunskap om det här. Okej, så det är alla andra som är fascister här. Alltså, det är alla andra som är extrema i sina uttalanden. Okej. Det enda som hänt här är att folk har gått emot lagomkulturen. Sverige har befunnit sig i politisk kris ända sedan förra valet. Men helt plötsligt är det de fula ankungarnas fel att Sverige ser ut som det gör. Narcissismens goda mediespråk hävdar att Vänsterpartiet sviker genom att göra något så politiskt ovanligt som att stå fast vid sina ord och sina värderingar. Det är tydligare än någonsin att åsiktskorridoren i Sverige handlar om och alltid har handlat om liberaler och liberaler. Det är den extrema så kallade mitten som dikterar i svensk politik. Det är värdegrunden och lagomkomplexet som styr. Men mitten är inte alls någon mitten. Den så kallade mitten är snarare en vulgär blandning av radikalt folkförakt. De som tar det värsta från höger och vänster för att skapa en blandning som bara gynnar folk som har råd att flytta bort från mångkulturen. Medan ett rent socialistiskt parti och ett konservativt parti blir de fula ankungarna som får stå åt sidan. Så jag antar att sexklöver är ett bättre ord än sjuklöver. Hoppas att ni gillade min analys. Glöm inte bort att skriva upp er på min mailinglista för att notifieras om fler framtida videor. Jag laddar numera upp regelbundet en gång i veckan, så vi ses snart igen. Tack för att du tittade så här långt.